Vid en lågkonjunktur så finns det olika teorier kring vad en stat ska göra och vad en stat inte ska göra. Jag kommer att presentera keynesianismen i det följande videoklippen. Och keynesianismen står för en aktiv stat som alltså aktivt försöker uppmuntra produktion och öka efterfrågan på marknaden. Det här tror man att kommer att leda till att mera arbetsplatser skapas och att landet förr eller senare kommer ur lågkonjunkturen. Genom att sänka skatterna så kan man uppmuntra konsumenter att köpa mera. Det här är ett problem i sig eftersom sänkta skatter innebär mindre pengar för staten. Och under en lågkonjunktur har oftast staten mera utgifter i och med att arbetslösheten oftast ökar och arbetslöshet kostar för statens del. Därför kan sänkta skatter leda till vissa problem och även om skatterna sänks så betyder det inte att konsumenter nödvändigtvis köper mera. Vid en lågkonjunktur kan det istället gå så att konsumenterna sparar sina pengar.